Hej! Hej och välkomna till Kids Church! Mitt namn är Superaffe och Superemmy! Och kul att just du har hittat in till våran kanal. Precis, för idag drar vi igång med ett alldeles nytt tema. Superhjältetema! Precis! Och under några söndagar framöver nu så ska vi kolla in superhjältar i Bibeln. Precis, så spännande. Men innan vi drar igång så ska vi få träffa lite gäster som är med oss här idag. Ja. Häng på! Häng på! Hej och varmt välkomna till vårt superhjälteprogram. Verkligen så jätteroligt att ni vill vara med här. Mm. Vad heter du? Jag heter Levi. Levi, och vad heter du? Vilma. Vilma. Hur gammal är du då, Levi? Jag är 9 år. Och du är... 6. Och sex. Vilka gäster vi har! Oh, wow, vilka superhjältar! Så kul! Och nu är vi inne i påskveckan. Vad brukar man göra på påsk? Man brukar käka påskgodis. Påskgodis? Chokladhare? Mm. Och du, Vilma då? Och man brukar pynta med kycklingar. Ja, jag brukar måla ägg. Det tycker jag är kul. Och ris ska det vara. Ja, just ris det. Och fjädrar ska det vara. Och påskkärringar. Men, alltså vad handlar egentligen påsken om? Mm. Men nu, skulle ni vilja hänga med mig bort till vårt superhjältegodisstånd? Ja. Ja. Kom då. Välkomna till våra superhjältekarameller. Här har vi superröda, supersura, supersalta, superlånga och superfiskarna. Vad skulle ni vilja testa? Supersalta. Mm. Varsågoda. Eller jag menar de. Det går bra att ändra sig. Bara man är supersnabb. Vad vill du testa, Vilma? Superröd. Långa. Superlång. Då får du testa en superlång. Var det gott, Levi? Ja. Den var redan slut. Ja. Ja. Så. Alltså, wow! Så gott med superhjältekarameller. Men nu är det dags för något annat roligt. Nu ska vi dra igång med en helt ny minnesvers. Kom, kompisar! Så nu ska vi lära oss en helt ny minnesvers tillsammans. Ställ er upp allihopa där hemma så kör vi. Lite långsammare än nu i början. Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. Filipperbrevet 4:13. Jättebra! Kör vi en gång till, lite snabbare. Är ni med där hemma? 1, 2, 3, 4. Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. Filipperbrevet 4:13. Alltså vilket bra bibelord det är. Verkligen. Tänk att Gud kan ge dig kraft så man kan klara av saker som man inte klarar på egen hand. Alltså våran Gud, han kan ge oss superkrafter. Mm. Ja, det är så häftigt. Och nu ska vi kolla in i Bibeln och se om vi hittar några människor där som får superkrafter från Gud. Men just först det behöver vi ta på oss våra supersökarglasögon. Åh! Så! Är alla redo? Ja. Snyggt! Då kollar vi in och så ser vi om vi hittar några superhjältar. Idag ska ni få höra om varför vi firar påsk. Ni vet att Jesus, han gick runt här på jorden och gjorde gott. Han predikade, botade sjuka och hjälpte människor på olika sätt. Det var många som följde Jesus och han var så omtyckt av folket. Men det fanns de som inte gillade Jesus. Och de ville bli av med honom på något sätt. Jesus visste det. Och allt som nu händer var helt enligt Guds plan för att rädda hela mänskligheten. Jesus, han var tillsammans med sina lärjungar för att äta påskmåltid. Och då berättade han för dem vad som nu skulle hända
men att de inte behöver vara oroliga. Jag kommer lämna er, men när jag har uppstått så ska vi träffas igen. Lärjungarna fattade ingenting. Efter måltiden gick Jesus och lärjungarna till en trädgård för att be. Lärjungarna var lite trötta, så de somnade. Men då hände något. Helt plötsligt så kom det soldater in i trädgården och gick fram till Jesus och grep honom precis som han var en farlig brottsling. Petrus blev jättearg och försökte hindra vakterna. Petrus, lägg ner ditt svärd. Jag är beredd på vad som kommer hända. De tog Jesus och ledde bort honom. De anklagade Jesus för att han har satt igång bråk bland folket och måste nu dömas till döden. Jesus fick själv bära sitt kors upp på Golgata kulle. Och där blev han upphängd och dog. Och hans vänner var så ledsna. När han dött så la de Jesu kropp i en grav och rullade för en sten vid öppningen. Och utanför så ställde de vakter som skulle se till att ingen tog hans kropp. Under tiden så var lärjungarna tillsammans. De var rädda och förtvivlade över vad som hade hänt. Tänk att deras mästare hade dött. På morgonen, 2 dagar senare, så gick kvinnorna till graven för att smörja kroppen med doftande örter. Men när de kom dit så såg de med stor förskräckelse att stenen hade flyttats undan. Kvinnorna sprang till lärjungarna. Petrus, någon har rullat bort stenen och tagit kroppen. Nu rusade även Petrus till graven och såg vad som hade hänt. Han skakade förtvivlat på huvudet. Maria, hon stannade ensam kvar och grät. Men när hon tittade in i graven så såg hon en skinande vit ängel sitta där Jesus kropp hade legat. Varför gråter du? De har tagit min herre och jag vet inte var de har lagt honom. När hon vände sig om så såg hon att Jesus stod där. Ja, hon förstod inte att det var han. Hon trodde det var trädgårdsmästaren. Varför gråter du? De har tagit Jesus. Maria. Nu förstod hon och hörde, det där är ju Jesus. Spring till mina lärjungar och tala om för dem att jag har uppstått. Maria, hon sprang glad till lärjungarna och berättade att hon hade sett Jesus. Sen visade sig Jesus även för lärjungarna. Tänk att Jesus dog men uppstod igen på 3:e dagen för att vi skulle få ett evigt liv. Alltså wow! Så häftigt! Hittar du någon superhjälte? Ja, men jag såg Jesus. Gud var verkligen med Jesus där och gav honom kraft för att klara av det svåra han var tvungen att göra. För att vi skulle bli räddade. Mm. Alltså Jesus är ju verkligen den största superhjälten som finns. Ja, tänk att han kan ge superkrafter till oss. Mm. Och hjälpa oss när det är något svårt. Till exempel om man, någon har slått sig eller om man vill ha nya kompisar. Mm. Så då kan man bara knäppa sina händer och be till Gud, så kommer han lyssna och hjälpa dig. Det är så bra! Så jag tycker vi knäpper våra händer nu, va? Och be. Tack kära Gud att du ger oss superkrafter, så att vi får hjälp i våran vardag. Amen! Hej då kompisar, vi ses nästa vecka igen. Så roligt att ni var med idag. Ha det bra, hej hej!